När vi nu ska repetera ekvationer i textuppgifter så är en av de viktiga sakerna där att kunna skriva uttryck. Och då gäller det att hålla reda på när det ska vara addition eller subtraktion och när det ska vara multiplikation eller möjligen till och med division. Om det handlar om mera eller mindre, då är det plus eller minus. Till exempel, Ulla är 3 år äldre än Viola. Då kan vi välja, låter vi Viola vara x eller låter vi Ulla vara x? Om Viola är x så ska Ulla vara 3 år äldre, 3 mera. Då blir det x plus 3. Väljer vi att sätta Ulla till x, då ska Viola vara yngre. Viola ska vara 3x minus 3. Finns det ordet gånger eller dubbelt eller hälften? Då har vi multiplikation. Ulla är 3 gånger så gammal som Viola. Igen kan vi välja, vill vi sätta Viola till x eller vill vi sätta Ulla till x? Väljer vi att sätta Viola till x ska Ulla vara 3 gånger så gammal, det vill säga 3x. Väljer vi att sätta Ulla till x? Viola är ju yngre. Hon är bara 1/3 så gammal som Ulla. Vi får x per 3. Det här vill vi ju nog undvika. Ibland måste man ha sådana här uttryck, men kommer man fram till ett sådant här uttryck när man vill lösa någon vanlig ekvation, pröva då att byta vilken helhet du kallar x. Så slipper man kanske ifrån den där nämnaren.